till Västsvenska arenan och Göteborgs universitets seminarium. Hundratals utländska läkare är arbetslösa i läkarbristens Sverige. Hur får vi dem i jobb? Det här seminariet kommer att hålla på i en timme. Det kommer också att livestreamas på gu.se/almedalen, så där kan man hitta det även efteråt. Jag skickar även runt sådana här deltagarlistor, så man får gärna skriva där att man har varit här. Med det sagt så kör vi igång. Varsågod Henrik. Hej och välkomna. Jag heter Henrik Sjövall och skälet till att vi är här, det är faktiskt att Pernilla Hultberg och jag, vi har som uppgift att hantera kompletteringsutbildning för utländska läkare. Det handlar om en kurs på ett år där de ska få fräscha upp sina kunskaper, kan man säga, innan de ska börja jobba i Sverige. Och vi ser för varje år ett ökat antal sökande. Det ökar hela tiden. En del av de sökande kan vi plocka bort för att de har inte formalia. Men det är fortfarande ett par tre dussin som är såklart behöriga. Vi intervjuar dem och vi sitter och letar efter brister och hittar ofta inget att klaga på. Och vi är nu på en situation där vi får börja plocka bort folk som i princip har fulla poäng på kompetens, motivation och språk. Och ja, vad gör man då? Ska vi börja lotta? Och då tänkte vi, nej, vi får ta och åka till Almedalen och prata med politikerna. För det här det är inte rimligt. Man kan säga, jag ska säga några korta ord börja, men först så ska jag lämna över till vår moderator Ulrika som kommer att leda detta. Några basfakta som vi måste ha med oss här. Man kan säga att läkarutbildningarna ute i världen är i princip ekvivalenta. Alltså det finns ett system, genomtänkt system för hur man utbildar en läkare. Och man kan säga om något är de teoretiska kraven högre i andra länder än hos oss. Vi ska inte stå och brösta oss över att vi är teoretiskt så enastående bra, för det är vi inte. Utan den teoretiska utbildningen är okej där ute. Det som skiljer är graden av praktik. Det varierar väldigt mellan länderna. Det är viktigt att komma ihåg det där när man diskuterar de här frågorna. Och sen är det en sak till. Alltså det här kommer inte att bli någon litania, utan det här kommer att tonarten för det här blir du. Alltså vi är bra på detta. Alltså det vi gör att på något sorts halvordnat sätt ta hand om de här, det ska vi vara stolta över. Och sen finns det en del brister som vi kommer att fokusera på idag. Det var väl det Svenska Dagbladet att Sverige är bäst i Europa på integration. Va? Och sen måste jag komma ihåg det, ha det som bakgrund. Det vi ska prata om idag är det här förfärliga väntrummet. Alltså de här läkarna kommer till Sverige på olika vägar. En del är politiska flyktingar. Vissa är det jag brukar kalla för kärleksflyktingar. De har personliga relationer med svenskar och andra kommer på andra vägar. De hamnar i det här väntrummet och det är ett helt obegripligt väntrum. Beroende på vem man är så kan man gå in genom någon av de här dörrarna. Vissa dörrar ställer, för att den ska öppnas så måste du ha vissa saker och vilka de sakerna är ofta oklart. Va? De sitter och väntar och väntar och väntar och blir mer och mer förvirrade. Detta är helt enkelt inte okej. Va? Och sen är det ju dessutom så att bakom de här dörrarna, när man väl har hittat igenom, så kommer en labyrint av massa konstigheter. Olika krav, språkkraven finns med, det finns krav på ibland så får man inte ha arbetat och ibland måste man ha arbetat. Och ibland får man inte ha studiemedel och ibland måste man ha studiemedel för att kunna överleva. En massa konstigheter. Olika myndigheter ger olika besked och vissa av dem hittar till oss och andra bara vinglar runt där ute och är allmänt frustrerade. Detta duger inte.
ett exempel på hur en sån här kurs kan se ut. Alla världens hörn inte på den där kursen. Vitryssland, Serbien, Egypten, Bolivia, Kina, Pakistan, Irak, Azerbaijan. I princip hela världen. Här är bara en annan kurs. Ni ser att ungefär hälften är hijabklädda, varav en av våra egna lärare. Så det här är bokstavligen hela världen. Rätt mycket gamla Sovjet som börjar komma nu. Alltså före detta Sovjetrepubliken. Vi ska göra så för att göra det här lite mer handfast. Att vi ska börja med att en kompletteringsstudent ska själv få berätta lite grann om vistelsen i det här väntrummet. Sofia Jamal, hon ska strax få ordet. Hon har haft en relativt smidig väg igenom. Andra har haft det jättejobbigt. Man kan säga att regeln är att de flesta som går vår kurs får förr eller senare börja arbeta som läkare med några enstaka undantag. Så, nu ska vi prata väntrum. Och då släpper jag upp Sofia. Då säger jag välkommen till Sofia Jamal. Jag vet ju Henrik att du är väldigt imponerad utav dina studenter, har du berättat för mig. Och en utav dem som du har varit mest imponerad utav är just Sofia. Sofia, det här väntrummet som Henrik beskrev, du har ju suttit där. Hur är det, berätta? Ja, jag vill gärna börja med att säga lite att jag är utbildad läkare från Pakistan. Och efter att ha bott i Sverige i 6 år, så jag har lite egen erfarenhet för att kunna göra rättvisa till det här stora uppdraget. Jag jobbade en kort tid i Pakistan som läkare innan jag flyttade till Sverige i 2009. Och jag började lära mig svenska efter bara få veckor när jag kom hit. Men under den tiden jag visste inte om det fanns någon kurs på sjukvårdssvenska. Och som de flesta andra utländska läkare så jag vill snabbt komma in i det svenska sjukvårdssystemet genom att klara Thule-provet. Vi ska bara säga att Thule-provet är alltså en skrivning och klarar man den så är man behörig att söka AT, va? Så det är en stor tentan man kan göra och sen man kan komma in och börja resan till legitimation i Sverige. Innan Tulleprovet så jag bestämde mig att skaffa en praktikplats under bra handledning så jag kan börja förbereda mig inför provet. Så tack vare cheferna på Hässleholms sjukhus där jag fick jobba heltid på närsjukvårdskliniken med ett duktiga team av bra lärare. Och jag fick lära mig först och främst det var språket. Jag utvecklade mitt språk och samt lära mig dagliga rutiner på avdelningar. Och sen överhuvudtaget hur det svenska sjukvården fungerar. Under denna praktik, så jag hade redan skickat ansökan till kursen också. För att jag visste inte om jag ska bli antagen där eller inte. Så jag fick även besked från Göteborgs universitet att jag har blivit antagen på kursen. Givetvis var jag jätteglad och slutade praktik efter 3 månader. Och flyttade till Göteborg. Men i KOLs fall gäller det en resurskrävande utbildning. Som alla studenter har inte råd med. För att många utländska läkare som tar del av kursen ibland har familjer att försörja. Och därför de har inte tid och råd att flytta till en annan stad. Så eftersom alla bor ju inte nära Göteborg, Linköping eller Stockholm där kursen ges i dagsläget. I helhet om kursen ska jag berätta lite grann. För jag hade haft väldigt bra erfarenhet. Först och främst det var bra, aktiva och hjälpsamma lärarna. Nästan alla seminarier och föreläsningar de var väl förberedda. Och kravet på att studenterna ska förbereda sig själva inför föreläsning. Så det skapade interaktiv undervisningstillfälle. Och man lärde sig mycket mer istället bara för att man ska sitta där och lyssna på föreläsning. Och den andra punkten är att läkarstudenter, så de kommer från alla möjliga håll runt om i världen. Och en del av kursen handlar om att jämföra det svenska sjukvårdssystemet med våra hemländer. Och det tycker jag är en viktig punkt eftersom det som krävs för att komma in i det nya systemet så man måste byta om.
det är egentligen att man ska ändra sitt tankesätt och nästan programmera om sig för att komma in i det nya systemet. Och detta tar mig till den tredje punkten som jag kan säga om att som också skiljer KUL-kursen från den här tulleprovet, att det är den praktiska delen man går igenom när man läser på kursen. Och under hela årets gång har vi haft många praktiktillfällen på flera sjukhus. Och även om det kändes lite stressigt med att pendla och sen ha lite tid hemma att läsa inför tentan. Men jag har lärt mig mycket av dessa praktiska moment med väl engagerade och bra handledare. Och en fördel med en sån praktik som genomgått i utbildningen så det är man får ett bra kontaktnät och har värdefulla meriter och referenser med sig när man i framtiden börjar söka jobba. Så den sista men inte den minsta punkten är igen språket. Så under hela min studietiden så jag har förbättrat mina kunskaper i svenska. För att samtliga som man tagit på kursen så nästan alla fyller kravet på kunskaper i svenska. Men ändå det är brist om när man ska kommunicera. Så det var brist på att kommunicera på svenska hos en del av studenter. Sofia, det låter på dig som att det är viktigt att man kommer in på sjukhusen och får börja jobba just och få den här träningen med språket. Den var väldigt viktig. För språket det är en viktig redskap. Så utan att man kan prata, och det bör läggas mer fokus på att man är flytande på svenska. Så ibland det utländska läkare som är hårt jobbande och de lägger mycket tid på att förbättra sina kunskaper inom medicin. Men de är inte bra på att prata svenska. Och det jag tycker att det ska göra svårt för dem i framtiden. För att när man pratar med patienter och har en direkt relation med den person som är från land där du ska behandla denna patient. Så om du inte förstår eller du gör inte för språket så det är bra att man ska bli bra på kommunikation och så det ska bli flytande. Det är ditt yttersta arbetsredskap. Ja. Henrik, om du kommer fram här lite grann. Sofia, hon har ju haft det som du mycket riktigt poängterade lätt i det här systemet eftersom hon fick en plats på din utbildning. Nu berättade du att du sållar bort massor av studenter som är precis lika kvalificerade som Sofia som alltså inte får plats på utbildningen. Vad händer med dem? Vi sållar nog inte bort massor av studenter som är lika kompetenta som Sofia, det gör vi inte. Men vi har börjat tvingas att sålla bort en del som är nästa lika kompetenta. De ofta söker de flera gånger, kommer tillbaka gång på gång. Det tickar en klocka i bakgrunden, alltså en allt för gammal läkarutbildning som kanske redan från början var lite ålderstigen. Alltså det är ju ändå så att till exempel i de gamla Sovjet, den läkarutbildningen, sådär. Och sen 10 år på det, alltså det går inte. Och då kommer man till en punkt där man säger att det är, nej. Vad händer med dessa människor då? Kör taxi, jobbar, måste försörja sig på något sätt. Vad säger de till dig då? Ja, de är ju jättearga och säger att vad ska jag göra? Jag har fått ilskna mejl nu att vad ska jag göra för att komma in på kursen? Och jag försöker förklara att det funkar inte riktigt så att man kan. För jag antar att många av de här människorna har haft en lång yrkeskarriär bakom sig och en stabil position där de kommer ifrån. Ja. Berätta lite om de här människorna som du sökte på. Alltså det här är ju känsliga saker. Va? Men det här är ju människor som är vana att få som de vill. Och de har haft en maktposition. Alltså läkaren har ju en väldigt stark position i alla länder. Och sen kommer de hit och de sitter i det här hemska väntrummet. Och blir ibland ganska illa behandlade av myndighetspersoner. Alltså de är ganska tilltuffsade. Och sen då när de inte kommer in på kursen eller inte klarar tulleprovet. De hamnar i någon sorts ingenmansland. Familjerna börjar knaka ibland. Alltså när det är olyckliga och frustrerade människor som flyter runt där ute. Och
Man kan säga att de vi faktiskt tar in är numera väldigt unga. Eftersom vi säger att en aktualitet i läkarutbildningen är ett plus. Va? Samtidigt kan jag ibland känna att en del av de där som har varit ute en del i sådana här länder har någonting med sig. Alltså det är också viktigt att komma ihåg att de kommer ju inte hit tomhänta. De har ju en erfarenhet av en annan typ av sjukvård. Och det har ju ett värde. På vilket sätt har det ett värde för svensk sjukvård? Säg att det kommer en hjärtspecialist från Irak. Ja, hur använder ni en sådan person? Jo. Alltså, jag brukar säga det att sjukvården i Sverige har blivit mekaniserad. Alltså, vi ska mäta och vi ska göra skiktröntgen och hitan och ditan. I de här länderna så har man ofta inte tillgång till detta. Va? Utan man får använda sina ögon och öron och händer och kunskaper. Books don't need recharging. Alltså de har en annan, det är det vi kallar för klinisk diagnostik. Alltså att fatta beslut på basis av så att säga, för förstahandsinformation. Mm. Det där är de ganska duktiga på. Så de är skickligare då menar du än dina svenska läkarstudenter? Ja, en del, inte alla, men många är det. Va? Och det där är någonting, och jag pratar väldigt mycket mer om att ni har någonting att ge oss, va? Alltså det här är inga allmosor, utan ni har något att tillföra. Glöm inte det. Vad kostar det att utbilda en svensk student? Studentpengen ligger på, ska jag se så jag räknar rätt. Från ax till limpa, 400 000 om året betalar staten in i så kallade 10 medel. Och sen är det 5,5 år, vad blir det? Det blir väl ett par, 2,5-3 miljoner och sen går det in pengar via allsystemet, så att det är mycket stora belopp. Det här är ju helt stolligt, va? Ja. Då ska vi höra med någon. Tack Sofia, tack Henrik för nu. Du står där lite standby och vi kallar in dig lite nu och då. Några av de myndigheter som faktiskt är väldigt utskällda i de här sammanhangen är Socialstyrelsen som har hand om det som kallas validering och även Arbetsförmedlingen. Och vi har två representanter med oss här idag. Välkomna upp. Åsa Wennberg som är jurist på enheten för behörighet och tillstånd på Socialstyrelsen. Och så har vi Eva Karklin som är handläggare på Arbetsförmedling Etablering. Välkomna. Ni kan komma fram lite när ni inte står där och trycka i hörnet. Om vi börjar med dig, Åsa. Socialstyrelsen är en väldigt utskälld myndighet i de här sammanhanget. Hur kommer det sig att ni har hamnat i den här skamvrån? Det här TULE-provet, språkutbildning. Språk 3, så att det vi gör det är att för att försöka snabba på processen för de personerna som faktiskt har uppfyllt språkkravet så handläggs alltid de med prioritet. Så att har du uppfyllt språkkravet så får du i princip ett beslut med vändande post. Och hur lång tid tar det ungefär? Att få beslutet eller att klara språkkravet? Ja, alltså lite grann hur du upplever vilken tid det tar innan det kommer, innan man och din enhet? Det kan jag inte uttala mig om, utan det är ju väldigt, väldigt individuellt. Det är ju så att vissa ansöker till oss först efter man har klarat språkkravet. Vissa ansöker redan från utlandet innan de kommer hit och så. Så det är ju väldigt, väldigt individuellt hur lång tid det tar innan man faktiskt kan gå vidare i processen, även om vi redan då har prövat utbildningen. Många har beskrivit er som en flaskhals på Socialstyrelsen. Är ni det? Har ni fått större resurser till det här på senare år? Vi har fått det nu, har vi fått, för att kunna anställa fler handläggare så att vi ska kunna snabba upp det. För det är en väldig frustration. Även om du inte har uppfyllt språkkravet så vill man ändå ha en bekräftelse att man har rätt utbildning inom citationstecken och kan gå vidare. Du, beskriv för dem som inte riktigt har koll på här. Alltså, vilken process har du gått igenom innan du kommer till dig? Suttit på någon förläggning då och väntat på Migrationsverkets process förstås. Ja. Och sen? Ja, sen har man antagligen haft kontakt med Arbetsförmedlingen. Men som sagt, det händer att vi får ansökningar redan medan man bor i sitt hemland.
som har läst i länder utanför EU. Så det är ett väldigt stort spann på. De hamnar å andra sidan inte i Migrationsverkets, nej, så att de har inte den långa väntetiden bakom sig när man slutligen kommer till er. Hur ser de här ansökningarna ut? Vad är det för kvalitet på dem? Det är också väldigt olika. Det vi gör det är att vi prövar den utländska utbildningen och då gör vi det till nivå, längd och innehåll och jämför den med motsvarande svenska utbildning. Så att det vi tittar på är egentligen bara utbildningen, så vi tittar i princip inte på yrkeserfarenhet med ett undantag och det är specialistläkare. Det är ju väldigt stor skillnad, för EU har ju sina regler förstås. Du kan komma från Rumänien och naturligtvis pratar du säkert ingen speciellt bra svenska om du kommer från Rumänien. Ändå kan du komma då till dig och så få alltså checka in en svensk legitimation. Ja. Det är svårt att begripa sig på där och gå ut och jobba alltså dagen efter. Förklara lite hur det hänger ihop. Det har ju att göra med att man får svensk legitimation med hjälp av olika lagstöd. När det gäller om du har en behörighet i ett annat EU-land så är det yrkeskvalifikationsdirektivet som styr. Och där har Sverige inte sett det möjligt att ställa upp ett språkkrav till exempel tidigare. Men nu håller man på att se över det här direktivet så att med största sannolikhet under nästa år så kommer det ställas språkkrav även på personer med utbildning i EU. För att det har orsakat problem också med desperata vårdcentraler till exempel som ligger ute i glesbygden, att man har tagit in EU-läkare då, som naturligtvis inte pratar bättre svenska än vad du gjorde, Sofia, när du anlände till Sverige. Men du frågade om kvaliteten där och det är ju så att det är svårt för oss ibland att avgöra. Vi har en liten magkänsla som säger att det är en hel del falska utbildningsbevis, det är falska intyg, lite allt möjligt. Det kanske hur försöker ni se igenom det? Ja, vi tar ju hjälp av UHR så gott det går. Vilka är UHR? UHR, det är så universitets- och högskolerådet som är experter då på att bedöma just äkthet och sådana saker och har ett helt annat kontaktnät än vad vi har. Så att vi försöker ju ta hjälp av dem just för att avgöra äktheten. Det är många olika spelare och många olika aktörer och därav det här väntrummet att det kan bli förvirrat och svårt att se vilken dörr man ska öppna först och så vidare som du beskrev här, Henrik. Där. Arbetsförmedlingen, beskriv er roll. När kommer ni in i den här processen? När de har fått sitt uppehållstillstånd från Migrationsverket. Så lite tidigare då? Och fått en kommunplacering. Mm. Vilka träffar du? Jag har fått ett uppdrag att arbeta med legitimationsyrkesökande. Jag känner att det är en jättestor skillnad sen vi fick våra nya generaldirektör. Vi pratar om rätt jobb på ett annat sätt än vad vi har gjort innan. Så det här har man speedat upp och fått en större förståelse för att läkare kan ju inte vara traditionellt någon grupp som hamnar på Arbetsförmedlingen och ser en ny yrkesgrupp, tänker jag. Nej, kommer de och behöver uppfylla alla de här kraven så hamnar de ju där automatiskt, vare sig de vill eller inte. Men här har man då hört berättelser om läkare som måste arbeta som vårdbiträden och så vidare. Hur kan det komma sig att det blir så överhuvudtaget? Ska jag ta det? Ja, det beror ju på att den lagstiftning vi har säger att man för att kunna utöva yrket som läkare så måste du ha legitimation eller ett särskilt förordnande. Och det är ju ett tidsbegränsat tillstånd att utöva yrket, ett tillfälligt tillstånd. Och det får man då först efter man antingen har gjort den kompletterande utbildningen vid högskolan eller att och man har gjort till exempel, precis, eller att man har gjort det här kunskapsprovet då, som kallas Thuleprovet för läkare. Mm. Och det är ju då för att säkerställa patientsäkerheten, att man vet att de läkarna man släpper ut i arbete har vissa kunskaper. Nu kommer det ju väldigt många flyktingar till Sverige. Det är talat om 80 000 människor om året nu, förra året och detta året. Hur många träffar du? Jag jobbar i Göteborg, Göteborgs krans och Halland. Och jag har 200 som har ett legitimationsyrke just nu som jag jobbar med. Mm. Beskriv lite, vad är det för människor, vad är det för bakgrund och vad vill de som du träffar? Väldigt många kommer från Syrien som det är nu. Väldigt mycket apotekare just nu, men annars är det läkare som är den största gruppen. Och vad kan du göra för dem för att hjälpa dem igenom systemet? Det är ovärderligt det här nätverket som vi har, bland annat med Göteborgs universitet, Socialstyrelsen. Vi måste samverka mer och bättre myndigheter emellan. Vi har ett väldigt bra uppbyggt samarbete med Västra Götalandsregionen och även Region Halland. Och de flesta är ute och söker praktikplatser
på egen hand. De söker över hela Sverige. De kan söka 200-300 platser. Något som också skapar stor förvirring i vården, ska vi tillägga, därför att man har inte riktigt resurser och möjligheter att ta hand om alla dessa. Nu viftar du, Henrik. Ja, alltså det är viktigt att de där praktikplatserna får specialistläkarna ordna själva. Och de har ingen plånbok med sig. Alltså de får ringa runt och säga: hej, jag kommer från Syrien, jag vill praktisera hos dig. Vill du ta hand om mig? Och det är klart att folk säger nej till det. Och det är för, vad ska de göra? Oftast vet man inte vad som krävs ute på sjukhusen utav överläkare och chefer. Vad är det som krävs utav mig för att ta emot den här personen? Vad förbinder jag mig till för att ta emot den här personen? Vi har inte fått ja på en enda plats som vi har ringt ut och frågat, utan det är när vi kommer ut, vi pratar och vi står bakom och talar om att blir några problem, är det någonting som händer så kommer jag med ut, så löser vi det här. Här har vi då också med oss Marina Olsson som är personaldirektör i Västra Götalandsregionen. Välkommen upp, Marina. Västra Götalandsregionen har ju på ett väldigt operativt plan, kom fram, ni stannar kvar, tagit tag i den här frågan med att identifiera på ett tidigt stadium läkare i ett projekt som startade i höstas. Berätta om det, Marina. Ja, det är ett projekt som beslutades av vårt personalutskott som började i september och är slut nu i juni alldeles nyss. Som handlade om inte det här när man väl, alltså den här processen med att få sin legitimation, utan det är att förkorta tiden tills man kan, alltså förkorta den tiden med att lära sig svenska. Så att projektet började, och det var utifrån syriska läkare eftersom man finns på flyktingförläggning och det finns beslut att man ska få uppehållstillstånd. Och då var det så vi har haft uppsökande verksamhet, satt upp lappar på flyktingförläggningar i Västra Götaland, haft kontakt, och då det har varit då 30 stycken, drygt 30, 31 var det, som har då försetts med iPad med internetuppkoppling, har undervisning, alltså träffas och har undervisning några timmar i veckan. Och har också tillgång till svensk sjukvårdslitteratur och sådana här delar, just för att förkorta den här tiden med att lära sig svenska och att då pröva den nivå man behöver i svenska för att kunna verka sen som läkare om man nu går igenom alla de andra delarna. Så det var prov nu i juni då. Utav de här så har vi inte fått resultat, men vi räknar att mellan 5 och 7 utav dem nu klarade det som heter C1 som är en nivå då. Men och då pratar man rätt god svenska, rätt, eller hur? Då pratar man god svenska, väldigt bra. För att nu ytterligare då våra politiker, vad gör vi med dem som nu inte klarade just den nivån? Så det har tagits ett tilläggsbeslut nu att fortsätta under hösten med dem då som inte klarar detta för att få fler att klara den nivån. Och även annars då finns det en lägre nivå annars. Så att det här är ju en del av att försöka förkorta tiden. Alltså när man ändå väntar att använda den tiden. Man vill ju lära sig svenska och att ha kopplingen då till sjukvårdssvenskan också. Så det är ett sånt exempel där vi har då, där vi använder våra folkhögskolor som har kompetens också att lära, alltså lärarutbildning i det. Där vet jag att ni gjorde ett väldigt praktiskt fotarbete för att liksom söka upp de här läkarna på förläggningarna. Berätta om det. Ja, vi hade ju en person då som anställdes för det och som var ute då, som sagt, och spikade upp lappar och som pratade och försökte fånga upp dem som då var läkare. Och det hörde av sig massor av människor. Ja, det hörde jag av sig. Och det har hört av sig. Det här handlade ju om Västra Götaland. Men det har hört av sig från hela Sverige. Och inte bara då syriska läkare utan andra. Så det finns ett väldigt, väldigt stort intresse. Man vill ju göra någonting. Det är en otrolig, alltså det här att bara gå och vänta. Så det var just att vi kan inte, alltså det är universitetet som har den här utbildningen. Men det vi kunde göra var att förkorta den, att använda den väntetiden på något sätt. Som gör att man då fortare sen kan gå vidare. Mm. Kommer ni fortsätta med det här? Vi får ju se nu har vi utvärderingar och så. Så att om det fortsätter just på detta sättet. Vi har ju diskussioner med Migrationsverket som också är intresserade av att göra kanske en större pilot av det. Eller en större projekt. Så vi får ju se, men jag tror ju att utifrån det som våra politiker diskuterar att det finns alltså på detta sättet eller andra sätt att pröva. Ska vara med politikerna vad de säger sen när du viftar, Henrik. Ja, alltså det här med språket får man inte infantilisera, va? Alltså läkare-patient-samtalet är oerhört krävande. Alltså det handlar om de sista decimalerna, nyanser i språket.
Och inte ens om man har svenska som modersmål så är man någonsin färdiglärd. Va? Alltså jag brukar, det första jag säger till studenterna, jag hoppas jag sa det till er också Sofia, var: får jag höra någon prata persiska eller arabiska när jag träffar er så åker ni ur kursen. Prata svenska hemma, läs svenska romaner, titta på svensk film. Svenska. Och det där är jättebra, men det är inte färdigt med det, utan det är ju ett livslångt jobbande med språket. Och den signalen är väldigt, väldigt, väldigt viktig. Och de som inte vill att ta det, de ska inte jobba som läkare. Jag tänkte bara höra innan jag släpper iväg er. På vilket sätt kan man ni samverka då, VGR, Arbetsförmedlingen, Socialstyrelsen? Hur kan ni jobba mer ihop så man slipper springa hos olika myndigheter och trassla in sig i en byråkrati? Ja, en väldigt praktisk sak, det togs ju upp det här med hur svårt det var att få praktikplatser om man får ringa runt. Regionen har nu anställt på ett år en koordinator för alla utlandsbildade då. Nu är det första hand läkare. Just för att ha en kontakt in istället för att slippa det att ringa runt till kliniker, till människor man hör talas om, som en del av att förbättra. Och det är nu i vår då, så det är en del av att kunna förbättra det här, att det ska finnas en väg in både för de personerna men också för alltså andra myndigheter. Så det är en sak vi kan göra för att man inte ska behöva gå runt i systemet så. Och jag vet, Åsa, du pratar ju med Marinas kollegor här också i de här sammanhanget, du som är placerad i Göteborg. Socialstyrelsen, hur har ni kontakt med regioner, landsting, utbildningsanstalter? Jag skulle säga att det viktigaste egentligen är att personerna det handlar om, det vill säga de som vill ha svensk legitimation, får rätt information så tidigt som möjligt. Så att eftersom det är ett snårigt system, vi såg den här labyrinten, att man vet vad som gäller och vet vilken myndighet som just i den fasen ansvarar. Från regeringshåll är man ju också väldigt mån om att speeda upp processerna här nu för flera yrkesgrupper. Man pratat om ett fast track och så vidare. Hur har ni blivit involverade i det? Vad får ni för signaler och resurser från regeringen? Alltså, i inledningsskedet nu så har vi fått resurser för att kunna anställa mer personal så att handläggningen ska gå fortare, alltså till först tiden till första beslut ska förkortas. Det vi hoppas på, det är ju att vi ska kunna införa kunskapsprov för alla yrkesgrupper. Just för att då kan man även släppa in folk som kanske har bristfällig dokumentation. Det har inte ställts på sin spets än, men det blir vanligare och vanligare, särskilt med flyktingströmmen från Syrien. Man hann inte få med sig sina utbildningsdokument. Då kanske man kan få visa att man är läkare genom att skriva kunskapsprovet och klara det. När kommer detta? Vi hoppas att det kommer så fort som möjligt, men det är ju en fråga om resurser. Var ska vi låta er gå och sätta er? Och under tiden så ska vi säga välkommen till två politiker. Jonas Andersson som är högsta hönset för sjukvårds-, hälso- och sjukvårdsfrågor i Västra Götalandsregionen. Folkpartiet representerar du. Och så har vi Märta Stenevi som är vice ordförande i Region Skåne. Du kommer från Miljöpartiet. Varsågoda. Ska vi se så att du får en mikrofon här också, Märta. Nu har ni suttit och lyssnat på detta. Ni har ju faktiskt mandat att bestämma och fördela resurser. Jonas, hur tar du dig an den här frågan? Ska vi säga att vi har ju, jag har varit sjukvårdspolitiker nu i 16 år egentligen, och vi har ju ständigt pratat om det här problemet. Nu har ju målgruppen blivit mycket större de senaste åren, och vi har pratat om det problem, men jag måste erkänna att först när jag lite började titta in inför det här seminariet förstod hela komplexiteten i alla vallgravar och häckar och lås och nycklar och annat som är i vägen för detta. Så att det var ett visst uppvaknande för mig också. Jag har problemen att det var så här krångligt, det måste jag erkänna att jag inte... Vad tänker du om det då? Liksom när du började din hösttermin, hur tar du dig an detta då? Ja, en sak som i förra veckan tror jag det var, så blev jag tillsammans med ett gäng andra politiker utsedd av regeringen till en ny grupp som man kallar huvudmannagruppen, där kommuner och landsting, regioner ska träffa de statliga myndigheterna om vilka, ja, vi har olika behov och arenor. I den gruppen är detta, vi har ett första möte i september, så detta är en fråga som jag absolut kommer att lyfta där. Nu hör vi ju att, ska vi inte peka finger för mycket sådär naturligtvis, men det är både en resursfråga internt, men är det någonting som... Vi pratar ibland det här, ska vi ha statlig eller regional hälso- och sjukvård och annat. Och jag tycker båda parter har en roll, och staten har framförallt en
skulle jag vilja säga, en infrastrukturell roll. Att se till att de här utbildningssystemen fungerar. Vi har frågor om IT och datalagar och annat. Den typen av infrastrukturell ansvar har staten på ett antal olika myndigheter. Och den frågan kommer jag definitivt att adressera där. Sen så, det som slår mig är också när vi börjar prata om de här praktikplatserna. Det här självjagandet utav praktikplatser, man har ingen, väldigt få eller inga kontakter, man har, som Henrik säger, man har inte med sig någon peng. Och den är trots allt inte oväsentlig, samtidigt har vi en arbetsmarknad med, ja, jag vet inte, har vi 73 olika bidragssystem på arbetsmarknaden eller någonting, instegsjobb och nystartsjobb och allt vad det heter, och de byter ju namn vartannat år också. Det finns så otroligt många sätt att försöka få. Men den här gruppen, om det sen är vi eller om det är Arbetsförmedlingen eller staten eller vem, men det är klart att den extra smörjmedlet vore ju skulle ju underlätta detta naturligtvis om man ska ta emot någon på en klinik eller på en vårdcentral. Samtidigt så måste vi, det har vi ju faktiskt inte poängterat tillräckligt ordentligt här idag, att vi har ju läkarbrist i Sverige. Ja. På sina ställen. Ja, det har vi. Ja. Absolut. Nej, så att det här är ju slöseri med människoliv. Människor som kommer till Sverige med drömmar om att kunna skapa sig ett nytt liv. Man tycker, precis som Henrik poängterar, man har haft en hög ställning, man har genomgått en lång utbildning på hemmaplan. Att slösa bort det. Och ja, vi har en läkarbrist, samtidigt som, ja, vi ska inte, det är ett annat seminarium om hur vi organiserar vården och annat för all del. Men ja, vi har en läkarbrist i dagens sjukvårdssystem. Ja. Mm. Och som sagt, en fråga till dig, Jonas. Kan du öppna några dörrar in till sjukhusen och skapa praktikplatser? Jag skulle vilja säga ja, men ändå då med en liten reservation. Jag tror att vi behöver också fundera igenom hela utbildningssystemet i hälso- och sjukvården. Hur säkert? Det är många grupper som ska in och få sina praktikplatser i olika perioder. Låter som detta tar jättelång tid och låter inte speciellt hoppfullt om man sitter och väntar i det här väntrummet. Nej, men alltså det är klart att lyfter vi de här frågorna med gemensamma ansträngningar kan komma vidare, så måste vi ordna upp det här utbildningssystemet. Men det är också en snårskog, alla som ska ha verksamhetsförlagd utbildning. Vi har AT-utbildningar och ST-utbildningar, praktikplatser av olika slag. Hur organiserar vi det där så att alla kan vara med och bidra? Och en sån uppenbar del som vi har varit historiskt dåliga på, det är ju att vi får allt fler privata vårdgivare i Sverige, men de har ju tidigare i väldigt liten utsträckning varit, vi har inte ställt några krav på de privata vårdgivarna att de också behöver vara delaktiga i utbildningssystemet. Kan du ställa sådana krav? Vi gör det i de vårdvalssystem vi har, vi gör det allt mer också i de upphandlingar vi har. Kan man vara tydligare där, tror du? Och ställa sådana krav nu när vi har den situation vi har i Sverige? Ja, det tycker jag absolut. Men samtidigt så tror jag då att också den där, och det är inte bara de privata utan både till privata och offentliga, jag tror att den här nålpengen, och den behöver kanske inte alltid vara så stor, att det faktiskt man också ser att det här kommer ju att handleda någon, det tar extra tid, tar tid lite från vårdapparaten, och man då också känner att det här kanske då räcker till att man inte också förlorar på det ekonomiskt, det tror jag är en men sen tänker man, om det då är någon erfaren läkare, så kanske man rätt snabbt kan göra nytta ute på klinik. Absolut. Märta Stenevi, jag vet att i Region Skåne så har ni hittat era lösningar på det här med validering, som det så vackert heter. Beskriv det. Ja, vi är väldigt inspirerade av Västra Götaland, ska man säga. Men jag har inte varit sjukvårdspolitiker i 16 år, jag har varit det ganska precis 8 månader. Men det här har varit en oerhört prioriterad fråga. Och det är ju egentligen, finns ju två delar i den här frågan, tycker jag att man ska börja med att säga. Det ena handlar ju om etablering och integration, att vi kan ta emot de människor som nu vill etablera sig i Sverige och integrera dem i det svenska systemet. Det är en väldigt viktig för vår regionala utveckling, en oerhört viktig punkt. Det andra är att vi har kompetensförsörjningsbehov inom den svenska sjukvården som vi måste hantera, och här får vi en stor resurs som kommer in i landet som vi behöver kunna ta tillvara.
När vi har närmat oss den här frågan, vi sätter igång ett ganska omfattande projekt nu i sommar, men strax efter semestrarna, som egentligen är ett tredelat, som handlar dels om svenskfödda personer som är utbildade utomlands, att kunna få in dem i AT och så småningom i ST och så komma vidare. Det handlar om EU-läkare, att kunna ta emot EU-läkare och erbjuda en introduktion som gör att den processen blir snabbare. Men sen är det vårt pilotprojekt som handlar om läkare från tredje land. Och det som vi har då tittat mycket på vad ni har gjort i Västra Götaland. Och sen försökt liksom hitta hur skulle vi kunna anpassa detta till Skåne och hur skulle vi kunna komma in ännu lite tidigare. Så vad vi har gjort i det här är att vi har slutit ett samarbetsavtal nu med Migrationsverket och med Arbetsförmedlingen. Där vi har identifierat 9 läkare, 4 sjuksköterskor. För vi har ju också ett stort behov av ett kompetens för så här, på sjuksköterskesidan, och där ser vi också att det kommer ett inflöde av kompetens i landet nu. Och där har ni också gått ut på Migrationsverkets förläggningar då? Ja, att hitta tillsammans, dessa läkare och där har, tillsammans med Migrationsverket och Arbetsförmedlingen har vi gjort det. Och de personerna kommer nu kommer att gå in i ett program för språkutbildning där vi utnyttjar den igen då, för att utnyttja tiden innan man är kommun. Placerad. Vet att det tar ganska lång tid, men det tar lång tid att få sitt uppehållstillstånd, men efter det så hamnar man ju dessutom ofta i ytterligare ett limbo där man inte hittar en kommunplacering, och innan man har en kommunplacering så får man idag ingen språkutbildning. Så att tillsammans med yrkes-SFI-plattformen som vi har i Skåne via kompetenssamverkan i Skåne så kommer vi nu erbjuda språkutbildning redan långt tidigare i processen för de här personerna. Ungefär som Marina och hennes kollega som du berättade lite inspirerade. Ja, fast vi kommer ha en mer lärarledd utbildning, så vi kommer ha en ganska intensiv språkutbildning. Och den språkutbildningen kommer att individanpassas utifrån hur länge man har varit i landet och hur mycket man har hunnit lära sig svenska. Tidig språkutbildning både nu i Västra Götaland och Skåne. Vi ska ta Marta, vänta. Får jag bara avsluta projektet. Ja. Det som är viktigt i detta, det är att när man då har nått en viss språknivå så kommer man också erbjudas praktiktjänstgöring i våra verksamheter i 3 månader. Och det hänger, jag vill nämligen knyta an lite till det som både Sofia och Henrik har varit inne på här, och det är ju vikten av att komma ut och använda sin svenska i verksamheterna, därför att det är där man når den här C1-nivån. Vi har ett anställningskrav att man måste ha minst C1-nivå på svenska för att anställas i Region Skåne och arbeta i vården. Och för att nå C1-nivå så måste man nästan ut i verksamhet och lära sig svenska. Det är väldigt svårt att sitta i en skolbänk och läsa sig till C1, därför att en stor del i det språkkravet går ut på att klara en interpersonell kommunikation, det vill säga det räcker inte att ha vokabuläret, det räcker inte att ha grammatiken, utan du ska klara ett samtal. Och det samtalet är ju oerhört viktigt för patientsäkerheten, det är oerhört viktigt för att personerna ska kunna utvecklas i sin roll som vårdpersonal. Men där tar ni ett helhetsansvar, alltså från Migrationsverket lokaler in i stort sett till en praktikplats på någon av era sjukhus. Absolut. Helt enkelt. Absolut. Hela vägen. Syftet med det här projektet är att vi ska kunna anställa de här personerna. Mm. Så att de ska vara så språkutbildade att när sen Socialstyrelsens process är klar, då ska vi kunna möta upp det. För vi behöver ju de här personerna i vår verksamhet. Det handlar dels om läkare, nu blir det oerhört mycket fokus på läkare. Det här seminariet handlar specifikt om läkare, men vi har ju också annan vårdpersonal. Det är ju oerhört intressant att höra om apotekare till exempel. Vi vet att vi behöver farmakologer. Så man kan gå vidare med andra yrkesgrupper nu? Absolut. Du är politiker, så att jag får gå på inandning eller utandning här. Vi har Jonas Ålebring här också som kommer från Läkarförbundet. Intressant att höra hur ni tänker i det här sammanhanget. Ni kan stå kvar. Jag vet att du behöver rusa, Jonas, så du går när du behöver. Ja, jag kan säga en sak och åka tillbaka till fastlandet. Jag tycker den här historien är så otroligt söt om hur vi åkte runt och sätter upp lappar på flyktingförläggningarna. Alltså, det är en liten gullig historia. Men samtidigt i vårat registerorienterade land vet vi inte, alltså, och det är Migrationsverket, alltså när folk kommer med ett legitimationsyrke, då ska vi leta upp dem med hjälp av lappar. Och det är ju inte bara de här yrken, vi behöver ju svetsar och massa annat. Alltså, hur tar vi hand om den kompetensen, fångar upp den från början, och vad behöver man? Här finns ju absolut något. Men det visade sig också att lapparna funkade väldigt bra. Ja, för all del. Ja. Du, Jonas, du kommer från Läkarförbundet. Ni har ju uttalat lite kritiskt till att man
till det här systemet med, och att man måste kolla upp vad det är för människor som kommer in i vården. Nej, då har vi en till här och spela med. Precis, varsågod, kan jag ta den. Tack. Det jag tycker är spännande när man är på det här seminariet och hör de här olika aktörerna är ju dels att det här väntrummet är ju väldigt nära sanningen egentligen. Det är ett väldigt svårt väntrum. Inte lätt att vara där, väldigt mycket lidande, väldigt många olika aktörer som vi nu har fått höra här. Och när man sitter och lyssnar på det här så kan man lätt tro att det här faktiskt fungerar. För att nu har vi tagit hit ganska många goda exempel. Så här ser det inte ut i hela landet. Det finns inte den här strukturen nationellt i hela landet. Och där tänker vi att man kanske borde fundera lite på om någon skulle ta ett större helhetsansvar för processen. Om staten skulle ta ett större ansvar för alla de här olika delarna för att det ska bli kan mer jämlikt. Kan ni samordna något sånt från Läkarförbundets sida? Ni har ju ändå rätt stor makt i de här frågorna. Vi jobbar ju väldigt mycket med det här politiskt, att vi försöker få till ett bra system som faktiskt ska fungera i längden. Sen hur gör har ju ni vi då? Fått göra, konkret, vad gör ni? Alltså sen har ju vi också fått göra vissa, man säger, mer brandsläckarinsatser, som att till exempel det vi har diskuterat här med praktikplatser som absolut inte fungerar. Det funkar inte att ringa och fixa en praktikplats. Det är ju någonting vi har jobbat väldigt mycket med, att få till ett praktiknätverk där man kan anmäla sig om man kan tänka sig att ta emot någon och om man vill ha en, och där vi matchar på ett nationellt plan. Det är en sak som vi har försökt göra tillsammans. Men det behövs ju komma till ett system som fungerar över tid också och över hela landet. Du, vad är Läkarförbundets hållning i allt det här? Det är ju som sagt, vi har ju träffat många olika aktörer här bara idag och regionalt och så vidare, och du säger att det är väldigt spretigt över landet. Vad har ni för hållning i det här? Vi tycker ju att det är jätteviktiga frågor. Vi vill ju att detta ska fungera bra, och jag tycker väldigt många av lösningarna som vi är för har ju redan nämnts av olika aktörer här. Sen behöver vi liksom få till helheten. Vi tycker att man ska hitta de här personerna tidigt ute på anläggningsboenden. Man ska börja med språkutbildning tidigt, och man ska göra det i kombination med praktik, för det är så det fungerar. Man lär sig inte språket bara genom att läsa en bok. Man måste vara ute bland vårdpersonal och patienter och fungera där för att faktiskt kunna tillgodogöra sig språket. En sak vi faktiskt har funderat kring, det säger att ni har C1-nivå som obligatoriskt för att kunna jobba i vården. En sak vi har funderat kring är om det kan finnas, skulle det kunna finnas olika nivåer beroende på olika specialiteter, om man till exempel inte har patientkontakt, så kanske en annan nivå skulle kunna vara. Om man arbetar som röntgenläkare eller någonting annat. Det kanske skulle kunna vara, så man skulle i alla fall kunna börja titta på det. Jag ser Henrik, du viftar jättemycket. Du kan väl komma fram där, Henrik, och även Pernilla Hultberg som är din kollega på Sahlgrenska akademin och arbetat många år med just de här frågorna. Jag ska plocka upp en helt potatis här. Det kan vara underhållande kanske. Alltså de här gruppen vi pratar om idag, de konkurrerar med det ordinarie läkarprogrammet. Alltså vi har haft en 50% ökning av intaget till det ordinarie läkarprogrammet under de sista 10 åren. Och det innebär att när vi knackar på dörren så säger de sorry, vi har ordinarie läkarprogrammet, har alla platser. Och då måste man upp ett snäpp. Alltså då ska politikerna säga detta är viktigt långsiktigt för Sverige. Ni får helt enkelt maka på er. Men gör de inte det, Henrik? Nej. Alltså det här, och jag vill inte säga att det finns på sina håll attitydproblem där ute, va? Alltså den här läkargruppen uppfattas som troublemakers utan att folk är insatta i frågan. Det är lite besvärligt. Det är en rädsla, språkproblem. De förstår säkert inte vårt system, och tvingas de då välja mellan den här gruppen och ordinarie så tar de ordinarie. Och här behövs ganska hårda nyper. Och det tror jag är en sån här nationell fråga, och det är en politisk fråga. För att bolla över snabbt till Läkarförbundet här, finns det någon lite tråkig konkurrenssituation här i vardande mellan svenska unga studenter och utländska läkare då med några år på nacken? Ja, alltså, du har ju helt rätt. Det är ju faktiskt att vissa av de här dörrarna leder ju fram till att man ska söka en AT i Sverige. Och när Läkarförbundet tittar på det, så är ju väntetiderna till AT för liksom generellt är ju 10 månader, vissa ställen upp på 2 år. Det är klart att det blir en jättesvår konkurrenssituation, och det är det ju inom Sverige också. Så det är generellt en väldigt svår situation. Hur ska man hantera den, alltså med tanke på slitningar och att det kan skava mellan olika nationaliteter? Det jag skulle säga, för den här gruppen så blir det ju en extra utmaning. Det blir ju ännu svårare, och detta är ju ett nationellt problem.
där landsting och regioner behöver ta ett större ansvar och faktiskt fixa fram tillräckligt många AT-tjänster så att vi kan komma vidare i systemet, för vi behöver ju inte underläkare innan AT, det har vi absolut ingen brist på. Vi behöver legitimerade läkare som sen blir specialister. Så fler AT-tjänster, fler ST-tjänster, och där behövs ju nationell samordning. Du, om man redan är specialist när man kommer till Sverige, hur går det till? Om man har en gedigen erfarenhet, ska du snurra runt hela vägen ändå? Pernilla? Språkkravet är samma för alla som kommer från länder utanför EU, så är det ju. Men en specialist ska ju då hitta en egen praktikplats, en så kallad provtjänstgöring, som är 6 månaders bedömd praktik. Utan kontakter som vi har nämnt och utan finansiering. Och det är jättesvårt. Hjälper du till med det? Nej, det är egentligen ingen som hjälper till med det, utan de är möjligtvis Arbetsförmedlingen. Ja. Och vi gör det lite. Mm. Ja. Och vi håller på att upprätta det systemet i Region Skåne, för det är en viktig del av det här är just att vi får till en regional samordning av praktiktjänstgöringen, så att inte varje enskild läkare ska behöva ringa runt till de olika förvaltningarna och jaga sin praktikplats, utan att vi hittar ett steg in i verksamheten där man kan komma vidare. Har ni folk som jobbar med de här frågorna då specifikt i Region Skåne? Ja, det är den organisationen som vi är på väg att bygga upp och som kommer igång i höst. Att man kommer ha en väg in i det. Men jag vill kommentera på detta med den nationella nivån också. Därför att det här är ju idag att hantera AT-ST-tjänster, att hantera praktikplatsen är väl, det är ett regionalt eller respektive landstingsansvar idag. Det är inte ett nationellt ansvar. Men det vi behöver ha en diskussion om också så småningom, det är det faktum att det vi gör i detta projektet, och jag är väldigt glad och stolt över att vi gör det, men det är att vi går in och tar kostnaden för någonting som egentligen är ett kommunalt ansvar. Därför att den språkutbildningen och den SFI-utbildningen som man borde komma i åtnyttjande av långt tidigare går vi nu in och tar en kostnad för. Det är en bra lösning för oss på alla sätt och vis. Ur ett humanitärt perspektiv är det viktigt. Ur ett regionalt utvecklingsperspektiv är det jätteviktigt. För oss som hälso- och sjukvårdsorganisation är det viktigt, därför att det faktiskt är mycket mer kostnadseffektivt än att arbeta med bemanningsföretag. Men det är fortfarande så att här finns en brist. Vi gör ju detta för att systemet inte fungerar som det ska. För att det tar för lång tid. För att människor inte kommer in där de ska i tid. Och det här kommer att behövas en väldigt tydlig signal gentemot regeringen. Att menar man allvar med att valideringen ska fungera, att etableringen ska fungera, då kommer man också behöva titta på hur man kan gå in med pengarna. Ni sitter ju i regeringen med Miljöpartiet. Har du några kanaler upp där då? Ja, den här huvudmannagruppen som Jonas nämnde innan har vi ju representation i, bland annat via Anders Åkesson som sitter här uppe. Och vi kommer också sitta med i en samordningsgrupp kring kompetensförsörjning inom hälso- och sjukvård. Så du tar detta till dina kollegor på nationell nivå nu och tror mig, trycker på det väldigt mycket. Vi ska låta Socialstyrelsen komma in här också. Jag ville bara lägga till lite här när det gäller specialistläkare. Det är ju att vi ställer ganska höga krav på den utländska specialistutbildningen. För det är nämligen så att har man fått ett beslut om provtjänstgöring här i Sverige, som är en förutsättning för att man överhuvudtaget ska kunna göra den här provtjänstgöringen. Det här beslutet kommer då ligga till grund för en eventuellt förkortad ST-tjänstgöring sen. Så det är förklaringen till att vi ställer så höga krav i början. Men det är också så att vi jobbar för att införa kunskapsprov även för specialister. Just för att det är problem med dokumentation. Henrik? Sen är det också en sån här lite het potatis. Alltså, den här gruppen är ojämn. Alltså, inom den här gruppen finns det en del som helt enkelt är olämpliga. Tyvärr. Alltså, vi gör vårt bästa för att hitta dem innan de kommer in på vår kurs. Men på en kurs på 16 studenter är det ett par stycken som har stora problem att klara våra tentamina. Och jag har sagt det att aldrig sänka ribban. Det finns inte på kartan, för det blir fullständigt uppåt. Ser du någon risk här, Henrik, att man är på väg dit och sänka ribban? Det är klart, det, jag brukar säga av, det. Av någon slags stress och välvilja? Man får inte tänka med hjärtat här, va? Alltså, nej, det går inte. Och vi kommer aldrig att göra det. Det stora problemet, stort är det inte, men ett problem som vi har, det är det finns en del attitydbekymmer här, va? Alltså, en del i den här gruppen har en väldigt konstig självbild. De har väldigt svårt att hantera osäkerhet. Alltså, en läkares vardag är hantering av osäkerhet. En del börjar gissa, blir aggressiva, har inte vett att fråga.
Har det inte vett att backa? Har det inte vett att visa respekt emot övrig personal och sånt, va? Och det där är inte lätt att komma till rätta med. Men har du någon sån så att säga vett- och etikettkurs då? Det... Ja, vi har med det. Det hade ju vi. Vi pratade mycket om kulturfrågor. Vi hade, jag tror om det var på er kurs, att jag, de får ställa frågor om Sverige och svensk kultur. Och så går vi igenom allt detta. Vi pratar väldigt mycket teamarbete. Alltså det här är ett arbetslag och folk som inte kan arbeta i team har det inte i systemet att skaffa. Vissa saker är aldrig okej. Vissa respekt för medarbetarna måste man göra och så vidare. Men där är någon eller ett par på varje kurs som inte riktigt till sig detta. Och som då inte kommer igenom och får godkänt. Vi ska höra Läkarförbundet. Hur ser ni på de här aldrig sänka ribban, att alltid hålla kvalitetskraven höga? Och det är ju jätteviktigt, och det vi har diskuterat här nu när vi har sett alla de här lösningarna är att det är ju ingen som har nämnt det någonstans i processen. Det är ju ingen som vill det. Det är ju ingen som är ute efter att vi ska ha sämre läkare någonstans, utan vi vill ha en hög jämn kvalitet överallt. Och vi har ju sett att det finns jättemycket vi kan göra i processen förutom att sänka ribban för att få det att fungera bättre. Det jag tycker vi också måste komma ihåg är, precis som du säger, att det är en väldigt heterogen grupp det här. Folk kommer från olika ställen med väldigt mycket olika saker i bagaget. Och där tycker jag att man måste ha med sig detta i den här processen, att det måste finnas en del av individualisering i det här. Alla behöver språk, men folk är olika lätt för språk. Man behöver kanske olika språkutbildning, olika kunskapshjälp och så vidare. Att det måste finnas en nivå av individualisering i den här processen också. Just för att kunna möta de här individerna som har lite ökade behov på vissa områden. Nej, men en kommentar på det är ju att vi tycker det är oerhört viktigt att samma regler gäller för alla. Och där blir ju Socialstyrelsen får ju lite oförtjänt mycket skit i den här frågan oftast, att just beskrivs som en proffs och så vidare. Men det är ju en urviktig instans just för att kunna ge de personerna den legitimiteten som krävs. Vår uppgift är ju snarare nu att korta tiden dit. Sen det du beskriver då hos ett par av studenterna, jag kan väl känna igen det hos en och annan svenskutbildad läkare. Absolut. Också, det skulle jag säga. Absolut. Så att det här är ju en väldigt viktig, väldigt viktig vad ska jag säga, nivå att ha över hela linjen. Och, och vad vi också ser nu som på det, att när vi får in en ny grupp läkare som är utbildade utomlands, så har vi också, dels utbildar vi utbildar den här pilotgruppen svensk författningsrätt, vi utbildar dem i svensk sjukvårdssystem, vi kommer också utbilda dem i kulturella skillnader och likheter. Men vi har samma behov av kompetensutveckling gentemot vår nuvarande personal, därför att där finns också en uppsättning fördomar och ett motstånd som hindrar en effektivt inlämnande av personer med utländsk bakgrund i det svenska sjukvårdssystemet, och det behöver vi möta. Så att någonstans är ju utgångspunkten att vi ska ha en jämn och likvärdig vård och en jämn och likvärdig utvärdering. Oavsett om man har utbildats utomlands eller i Sverige, så ska man ha samma ingång. Och vägen in där. Hörrni, vi ska ta, det är ju ett digert seminarieschema här också idag i den här lokalen, så att vi måste avrunda. Klockan är 9:59. Nästa år när vi samlas i Almedalen, vart har vi kommit då? Och frågan är, kan ni kommunicera de här olika kärlen? Kan ni kommunicera med varandra och hålla kontakten och arbeta tillsammans lite grann, Henrik? Du som samlade oss här idag, vad tror du och tänker du? One door in. Ett virtuellt system där man går in och berättar vem man är, vad man har för bakgrund, fyller i checklistor, och sen blir man visad vidare i systemet. Och sen ska det finnas någon som ska ge korrekt besked och ska ta ansvar. Alltså helhetsgrepp och begripligt, och jättetrevligt om Skåne är med. Jag tror det är bättre. Regionen är nog lämplig nivå att få till detta. Nationen är för komplex. Nästa år så ska vi ha fått till det. Och då är det så att den här diskussionen fortsätter. Det hör vi ju. Ni får byta visitkort med varandra, alla ni som är i den här lokalen. Och jättetack. Ha en skön dag i Visby allihopa. Tack.